Ja, det här är ingen masstillverkad bil. Det här är en modell med mera klass och stil än många konkurrenter. Ja, så sa vi i vår test av Honda Accord 1997. Nu kör vi! När Honda kom till Sverige på 70-talet så handlade det om småbilar. Honda hade ju gått från MC till biltillverkning och då blev det naturligtvis små bilar. De var lite roliga och tuffa att köra, men idag så handlar det inte om småbilar. Det här är våran testbil, nya Honda Accord. Och den ska kämpa på svenska marknaden mot konkurrenter som Volvo S40, Volkswagen Passat och Ford Mondeo. Och det är sannligen ingen lätt uppgift, men Honda är för all del ovanligt väl bra förberedda för den kampen. För det här, det är en fint konstruerad bil som har både mer klass och stil än vad de flesta av konkurrenterna kan erbjuda. Fast den är förstås ett snäpp dyrare än de flesta av klasskamraterna. Accorden har en kompakt kaross och ändå är den ungefär 10 cm längre och har större axelavstånd än de flesta mellanklassbilar. Vår testmodell heter Honda Accord 2,2 VTEC och vad det betyder det ska vi strax berätta. Det där med klass och stil, det märks med en gång när man kliver in i bilen. Mycket fina stolar och ett utmärkt detaljarbete och givetvis en mycket väl genomtänkt förarplats. Och här en liten finess, täckpanel över radion. Ja, det här var inte lätt. Det här ska ju vara en stor bil. Ja, baksätet hör inte till de mest lyckade detaljerna på Accorden, i varje fall inte för den som är lång. Inte heller släpvagnsvikten är imponerande, den är bara 1400 kilo. Och inte blir det så där väldigt stor husvagn om man ska nöja sig med det. Men det blir godkänt för bagage, 3 stora och 3 små väskor. Fast det här, det tycker vi är svagt. Det finns inte någon som helst klädsel på insidan av bakluckan. Bara massa vassa kanter. Och stängningshandtag, det är inte till att tänka på. Nya Accorden är framförallt en bil för den som gillar att köra. Hela bilen är harmonisk, med en mycket bra förarplats. Och Accorden är lättkörd, vare sig man kör på landsväg eller i stan. Få bilar i den här storleksklassen är lika körglada. Motorns respons och smidighet är en ren fröjd. Och det beror på konstruktionen med variabel kamaxel, VTEC. Genom att kamaxeln anpassar sig efter gaspådrag får man alltid rätt kraft. Volymen är 2,2 liter och effekten 150 hästar. Hela hemligheten med en bils uppträdande på vägen beror på hur mycket gummi som ligger an mot vägbanan. Och för att få maximalt ut av däckets gummi mot vägbanan så är det viktigt hur hjulet rör sig vid fjädringsrörelser. Helst ska det röra sig rakt upp och rakt ner, för då ligger så mycket som möjligt av gummit i vägbanan. Så fort däcket lutar eller hoppar eller skuttar, ja då mister det ju kontakt med moderjord. Honda har tittat på modern reseteknologi när de designade sina hjulupphängningar. Den här hjulupphängningen gör nämligen att hjulet rör sig precis rätt uppåt och rätt neråt, så att så mycket som möjligt av däckets gummi ligger an mot vägen. Och det här, det är anledningen till att Honda har så fina köregenskaper. Ja, det är väl inga större problem med rostangrepp på nya Honda. Dels har man höghållfasthetsstål, man har en bra rostskyddsbehandling, plus att vissa partier i underredet är galvaniserade. Så rosten lär inte bli några problem. Ja, bakvagnen ser kanske lite annorlunda ut, men den har precis samma funktion som framvagnen. Det finns en undre länkarm som är längdstagad. Det finns en spindel som går till den övre länkarmen och däremellan ett fjäderben. Alltså precis samma funktion som för framvagnen. Undanmanöver. Vi börjar som vanligt i 60. Ja. Ja, det är inga problem. Dags för 70. Ja, det där var inga problem med 70. Det här är rena Formel 1-tekniken. Avancerad konstruktion kostar också. Accorden med VTEC-tekniken kostar 212 900. Den allra enklaste utan den avancerade motorn kostar 161 900. Begagnade bilpriserna är väl så där mitt emellan. Äldre bilar kan vara prisfynd. Reservdelspriserna har sänkts, men en del kan fortfarande vara dyrt. En katalysator för 6 000, ja, det är kraftigt. Men servicekostnaden är faktiskt låg. 3 000 mil kostar bara 2 195.
Accorden tillverkas av Honda i England och uppfyller därmed helt de europeiska miljökraven. Exempelvis med vattenbaserad lack, återvinning av plaster och bannlysning av freoner och lösningsmedel. Den drar 9 liter på 100 km och säkerheten är cirka 20% högre än medelbilen. Ja, här i framsätet är det dubbla krockkuddar, så här ska vi inte ha några barn alls, varken bakåtvänt eller framåtvänt. Tittar vi sen i instruktionsboken, så just på barnsäkerheten här så är det så otroligt mycket felaktigheter, så glöm den helt och hållet. Här ska alla barn vara i baksätet. Men det finns inga öglor för spännbanden och platsen är ytterst begränsad. Dessutom saknas trepunktsbälte och justerbart nackskydd i mitten bak. Det här är ingen familjebil. Tittar man i broschyren över Honda Accord så ser man att utrustningen är ganska omfattande. Faktum är att det enda som finns som tillval så är det elsoltak och luftkonditionering. Annars finns det mesta som standard. Dubbla krockkuddar, elfönster, elhissar och mycket, mycket annat. Men en detalj som de har glömt, det är här bak. Titta på den här stora sluttande bakrutan. Lite svensk vintersnö på den, så ser man inte ett smack. Naturligtvis så vill man ha en torkare där. Så frågan är väl om utrustningen är så väl genomtänkt just för svenska marknaden. På garantisidan ser det däremot rätt bra ut. 2 års fabriksgaranti utan milbegränsning, 3 års lackgaranti och 6 års rostskydd. Dags så för summering av testet på Honda Accord. Det blir 3 rattar för trafik, underbara köregenskaper och smidig motor, men inte särskilt bra utrymmen. Den avancerade tekniken belönas med 4 rattar. Ekonomin är inte särskilt bra, priset är för högt och andrahandsvärdet osäkert. Det blir bara 2 rattar. Både säkerhet och miljö är däremot bra. Det blir 4 rattar. Bra utrustning och omfattande garantier ger också 4 rattar. Och det blir totalt för nya Honda Accord 17 rattar. Som ska jämföras med Ford Mondeo med 19 och Volvo S40 med 18. Hallå där! Gillar du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns 100-tals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Nu kör vi.